3326 bestäm den primitiva funktion f till f av x är lika med x upphöjt till 3 som uppfyller villkoret att grafen har linjen y är lika med negativ x som tangent och y sant. Okej, okay. Ska vi titta? Så f av x är lika med x upphöjt till 3. F av x blir det. X upphöjt till 4 dividerat med 4 plus c. Nu har vi y är lika med negativ x som är tangent. Då har vi skulle leta efter c. Okej, så om vi kan tänka oss att den här y är lika med negativ x har k-värde som är negativ 1. Alltså vår y prim är lika med negativ 1. Och den här är samma sak som y prim. Okej, okay? Jag hoppas att ni hänger med där. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med negativ 1. Tar vi tredje roten ur, så har vi x är lika med negativ 1. Tredje roten ur. Okej? Okay. Mm. Så de är tangent i x är lika med 1. Nu är vi redo. Så har vi, om vi letar efter vårt y-värde nu då, och vi kan använda den här, så har vi y är lika med negativ negativ 1, så har vi y är lika med 1. Och då kan vi använda den för att leta efter c. Så har vi 1 är lika med, de är lika ju. Den här är tangent i den här. Okej? Okay? Så de är lika där. Okay. Så har vi 1 är lika med 1 upphöjt till 4 dividerat med 4 och därav med c. Så om vi subtraherar båda led med en fjärdedel, så får vi 3 fjärdedelar är lika med c. Den här är 0. Så har vi primitiv funktion nu, f av x är lika med x upphöjt till 4 dividerat med 4 och därav med 3. Fjärdedelar. Jag skulle kunna visa med min räknare, med grafen, hur det ser ut. Okay? Jag ska bara göra ordning på det. Här är grafen. Så som jag sa, de är lika i när x är lika med negativ 1 och y är lika med 1. Ska vi titta på det? Gissel. Intersection fm igen. Så de är lika där, negativ 1 och 1. Och då kunde man använda dessa villkor som vi har fått från uppgiften. Mm?